Allt det här slipper vi. Om vi gör precis som NAV gör, om vi gör precis som Försäkringskassan gör, om vi gör precis som Ronny gör, om någon kommer och bär sig illa åt i vårat hus. Säg ha dig hem. Ett problem som snart kommer att infinna sig i Norge också är det som svenskarna drabbas med redan nu. Att fängelserna är överfulla. Igår så kom svenska regeringen med ett förslag hur man ska lösa det här. Och det här är från SVT, om du visar den länken nu. SVT som visar att man vill skicka fångar utomlands. För att lösa platsbristen på de svenska fängelserna vill Tidöpartierna utreda möjligheten att hyra fängelseplatser utomlands. Förslaget har testats på andra håll i Europa och där möts av omfattande kritik. Det är två intressanta saker med den här artikeln, tänker jag. Det första är att svenska fängelser är fulla och man försöker lösa det med att man ska skicka dem utomlands. Men är det egentligen så fruktansvärt hemskt att säga att ja, men om det gäller invandrarkriminella som inte är svenskar, som har kommit till Sverige för att, de kanske har flytt från ett land där det är krig, kom till Sverige för att kunna överleva, börja med kriminalitet där. Är det egentligen så fruktansvärt hemskt att säga, ja men åk tillbaka till ditt hemland då? Nej, för att jag ska ta upp två aspekter av det. Låt oss säga att grannen är borta. Vi har en väldigt schysst granne. Låt oss säga att han får besök en lördagkväll av inbrottstjuvar som blir våldsamma. De så sönder hans hus. De förstör hans hus och så kommer han och säger de har slagit sönder allt. Kan jag få bo hos er en liten stund? Vad schyssta som vi är, så säger självklart ska du få bo här. Du har ingenstans att bo. Klart du har drabbats så hårt. Kom hit, vi har två gästrum. Bo här. Men om Svenne börjar ge sig på Fröja, ge sig på mig, börjar slå sönder, börjar stjäla mina smycken, etc. Är det så jävla hemskt om Ronny säger till Svenne, du, ha dig bort härifrån. Ha dig tillbaks till ditt eget hus. Nej. Jag tror de flesta skulle reagera likadant. Och vi har faktiskt redan myndigheter som tillämpar den här principen. Till exempel NAV-systemet eller socialen / försäkringskassan i Sverige. NAV ska ju se till att folk överlever. Om du är utan jobb eller är sjuk så får du pengar därifrån. Men om en till och med om en norrman missbrukar det här systemet, fuskar, ljuger, jobbar dubbelt samtidigt som man är sjukskriven. Om NAV upptäcker sådana här saker så blir du återbetalningsskyldig och utkastad från NAV. Så när vi säger de här kriminella som kommer till Sverige, Norge, Danmark, Finland, överallt och som egentligen, de säger att de har flytt från att misär. Men om de börjar missbruka den gästfriheten som det här landet erbjuder, är det egentligen så fruktansvärt hjärtlöst att säga, ja men åk tillbaka dit. Då skulle vi slippa det här bekymret. Då skulle vi inte behöva ha överfulla fängelser. Därför att jag ska slänga på nästa artikel här. Det är många som säger, men varför är svenska fängelser överfulla? Samnytt har varit lite grann in på det redan tidigare i våras. De har kartlagt fängelserna. Och det visar sig intressanta saker här också. För det här skulle vi också slippa om vi skickade tillbaka dem dit de kom ifrån. Eftersom de inte uppskattar vår hjälp. Det är det att de här gängkriminella klanerna som styr Sverige nu, som är, vi ska inte ta upp var de kommer ifrån, det vet ni redan. Men de har tagit över fängelserna också nu. Det är de som bestämmer där. Och man säger nu att grund av att det behövs byggas ut så behövs det fler fångvaktare. Och när det är
akut behov av nya fångvaktare så slinker det in sådana som kanske inte är utbildade och det slinker in en och annan gängkriminell. Då får de in sina på rätt sida. Och de blir springpojkar åt de gängkriminella i fängelserna som handlar knark och allt möjligt åt dem. Det har också kommit fram, det står flera skandaler också avslöjat där kvinnliga fångvaktare inlett sexuella relationer med de gängkriminella. Och som en del av det börjar fungera på samma sätt som de mutade manliga vakterna. Allt det här slipper vi. Om vi gör precis som NAV gör, om vi gör precis som Försäkringskassan gör, om vi gör precis som Ronny gör om någon kommer och bär sig illa åt i vårat hus. Säg ha dig hem. Önskar du att stötta Alternativ Media med 49 kronor i mån? Sänd sms till 2003, kodord AM49. För att avsluta avtal, sänd AM49 stopp till 2003.